Niklas Wikman har varit finansmarknadsminister sedan mitten av oktober. Han har hittills syns väldigt lite i den allmänna debatten och inte alls kring ISK-villkor eller amorteringskrav. Var är Wikman? Vet du vad Niklas Wikman är? Nej. Har ni sett Niklas Wikman? Nej, jag vet inte ens vem det är. Har du sett Niklas Wikman? Nej, det har jag. Jag vet inte om det ens en gång. Har du sett Niklas Wikman? Inga riktiga svar där. Var är Wikman? Har han vikt sin tid åt annat än politik? Har han avvikit utomlands? Eller har han helt enkelt viktigare saker för sig?